Vi ska ta och prata om någonting som fascinerar mig något oerhört, för det ligger så nära det jag håller på med, och det är det som kallas för det övernaturliga. Från mitten av 1800-talet och fram till idag så har det blivit vanligare och vanligare och mer accepterat att hålla seanser där man försöker kontakta avlidna, ofta släktingar, för att få någon form av budskap från andra sidan. De här seanserna har ju utvecklats under årens gång naturligtvis. I början hade man väldigt mycket rekvisita. Man hade bjällror som andarna fick ringa i och griffeltavlor där andarna fick visa sin text. Och idag är det väl kanske mer vanligt att det är mediet självt som för andens talan. Men oavsett hur seanserna ser ut så brukar så kallade paranormala fenomen alltid manifestera sig. Det kan ske på lite olika sätt. Det kan vara till exempel ektoplasma ur örat. Möbler beter sig gärna konstigt. Det är väldigt vanligt att bord börjar sväva. Och ibland, vid väldigt sällsynta tillfällen, så får man besök av andarna själva som... ja. Nej. Jag är lite kluven inför den här. För antingen är det här ett genuint fotografiskt bevis på en ande som via en sträng ektoplasma materialiserar sig ur mediets näsa. Eller så är det en sjukt misslyckad audition till Mupparna. Jag väger lite. Men vad som gör det här så starkt, det är att de här fenomenen verkligen existerar. En del av dem är givetvis uppenbar fake, som den där gasbindan ur örat. Men precis lika mycket är på riktigt. Det är bara inte alls övernaturligt. Faktum är att vi kan återskapa många av de här fenomenen här inne ikväll. Det enda ni behöver göra för att det vi ska göra nu ska fungera, det är att vilja och tro på att det kommer fungera. Så låt oss för stämningens skull tänka oss tillbaka en 150 år i tiden. Vi befinner oss i en salong med tunga sammetsdraperier för fönstren. Möbler i mörka träslag som knirrar lite så fort man flyttar sig i dem. Kanske till och med en kristallkrona som plingar lite i luftdraget. Så vill jag be alla er som håller i någonting att ställa ner det på golvet mellan era fötter. Och så kan ni alla ta och resa er upp. Och utan att slå till personen som står framför er, så sträcker ni ut era armar och låser ihop era händer på det här sättet. Lås ihop dem ordentligt. Och så vill jag att ni använder er föreställningsförmåga till att komma ihåg att det sista ni gjorde innan ni låste ihop händerna var att bestryka era handflator med världens starkaste klister. Känn att ni verkligen sitter fast. Och försök att öppna händerna. De av er som fortfarande sitter fast kan märka hur andarna nu sakta börjar lämna er. Och ni kan sätta er igen. Det här är Maria, var det? Jajamän. Och nu är det så här, Maria, att hur det här såg ut för övriga publiken var att jag försvann ner i mörkret. Sen kom du och jag upp. De har ingen aning om vad som händer där. Men känner vi varann?
Nej, det gör vi inte. Vad upplevde du förresten när du gjorde det här? Jag upplevde att jag hade mycket klister mellan händerna. Mm. Det är konstigt. Ja, mycket konstigt. Jag kommer behålla dig på scenen ganska länge. Aha. Så för att du ska få göra bekvämt för dig själv så kan du gå och sätta dig i den bruna stolen där. Så kommer Björn att ge dig en mikrofon. Och jag var tydlig med en sak nu. Att det här fenomenet som Maria upplevde väldigt starkt och många av er med henne är ju förstås ett helt självförvållat fenomen. Det är vi själva med vår hjärna som gör det här. Finns ingenting övernaturligt med det. Men det var precis den typen av fenomen i kombination med lite fusk och en hel del teater som många gånger var beståndsdelarna i en seans. Vilket är vad vi ska hålla nu. I varje seans behöver man ett medium. Idag är det Maria. Mer känd som medium Maria för sina kollegor. Du kan sätta båda fötterna bredvid varandra. Hur är det med det övernaturliga, Maria? Är det någonting du tror på? Nej. Inte direkt? Nej. Mycket bra. Bra. Men om vi leker med tanken att det är så, att allt det där är sant. Mm. Om vi leker med tanken att man kan prata med döda. Då borde det se ut så här. Det här är Victoria Lindström från Lund. Victoria avled väldigt unga år under ganska mystiska omständigheter. Och sen dess så har det blivit tradition att hålla seanser där man försöker kontakta Victoria för att få klarhet i omständigheterna kring hennes död. De här seanserna har pågått så pass länge nu att Victoria Lindström idag är ett av Sveriges i särklass mest kända spöken. Om man tror på sånt. Maria, jag tänker berätta en hel del om Victoria. Under tiden, så det här är en av de få kvarvarande bilder som finns kvar på henne. Så att jag vill att du tar den så att du känner att du kan lära känna henne lite och fundera på vad gjorde hon om dagarna och sådär. Så ni blir lite kompisar. Är det okej? Okej. Redan från tidig ålder så led Victoria av kraftiga anfall. Idag hade vi nog gett henne diagnosen epilepsi, men den var inte riktigt utvecklad då. Och hennes stuvfar som var hitflyttad från Irland, djupt troende katolik, han var av en annan åsikt. Han menade att Victorias anfall i själva verket berodde på att hon var besatt. Kanske av en demon, i värsta fall av djävulen själv. Och när Victoria blev 8, på hennes 8-årsdag, så fick hon sitt dittills kraftigaste anfall. Och det Lindströmska hemmet var ett väldigt ståndsmässigt hem, så det var fullt av ditresta gäster som var där för att fira Victoria. Och mitt i salongen, mitt under förberedelserna, bland alla gäster, så ligger hon och skakar på golvet. Ingen vet vad de ska göra. Man vet inte ens passa dig så här riktigt. Och en av de ditresta gästerna hette Joseph O'Connor. Han var vän till styrpappan, ditrest från Dublin och också katolsk präst. Vi vet inte om O'Connor var speciellt övertygad av styrpappans förklaring av besattheten. Men det verkar som O'Connor åtminstone lät sig övertalas. För några minuter in i Victorias fruktansvärda anfall så lyfter han upp henne i sina armar. Och sen bär O'Connor och Victoria de två trapporna upp till övervåningen där sovrummen finns. Och där påbörjar han en exorcism för att driva ut demonen ur Victoria. Fem timmar senare är Victoria död. Hennes mamma blir ju helt utom sig av sorg naturligtvis. Skyller allt på O'Connor, menar att det var O'Connor med sina barbariska metoder som haft ihjäl hennes dotter. O'Connor sin sida skyller ifrån sig, menar absolut inte exorcismen var framgångsrik. Det var demonen som hade dödat Victoria när den lämnade hennes kropp.
det blev ju aldrig uträtt förstås, men bara dagar efter att det här tragiska hade skett så höll Victorias mamma den första seansen där de försökte kontakta sin avlidna dotter för att få klarhet i vad det var som verkligen hade skett. Hon fick ingen kontakt den dagen, men hon gav inte upp. Hon fortsatte hålla de här seanserna och så småningom började andra sluta sig till henne. En av anledningarna till att jag gillar det här med seanser, det är, förutom att det låter med spöken, är alla de här sakerna som man använder. Jag tycker det är otroligt fascinerande. Det fanns en dag när jag inte visste någonting om Victoria Lindström tills jag hittade det här halsmycket på en auktion. Det här halsmycket sägs ha tillhört Victorias mamma. Det är en bild på Victoria i det, så det bör stämma. Och det har använts i alla seanser där man har försökt kontakta Victoria Lindström. Eftersom det är det vi ska göra, eftersom du är vårt medium Maria, tänkte jag hänga där om halsen på dig. Fastna på ditt öra. Du kan bara hänga där. Är du klar med bilden? Ja, det tycker jag. Annan rekvisita som jag nämnde att man använder var såna här bjällror. Du kan hålla den så i tre fingrar, bara i höger hand. Varsågod. Och sen Maria, eftersom du är vårt medium, så vad som krävs av dig nu är att du försätter dig i ditt mediala tillstånd. Och det gör du som du alltid gör när du försätter dig i ditt mediala tillstånd. Vilket okay. innebär att du kan ta ett djupt andetag in, ut och fortsätta blunda. För jag förstår att du sitter i en konstig situation nu, Maria. Du sitter på scenen framför alla de här människorna. Det kan kännas lite konstruerat. Men det är viktigt för mig att du om en stund klarar av att slappna av. Så sitta bara och blunda och andas och känna att det börjar bli bekvämt tills jag återkommer till dig. Okay? Det var en sak, publiken, en sak som jag glömde berätta för er också. I klassiska seanser så hade man, jag nämnde det kort, men man hade även såna här griffeltavlor. De var alltid tvåsidiga och meningen var att andarna på något sätt skulle låta sitt budskap framträda under seansen. Vi ska se om vi kan göra även det. Det här skulle alltid ske i mörker, därför var vårt mörker. Varför vet jag inte, förmodligen för att man inte skulle se att mediet fuskade. Vi ska alldeles strax, Maria, låta dig börja bege dig till den plats, det hus, där Victoria växte upp. Men jag ska guida dig på vägen. Jag ska ställa några frågor till dig om hur det här huset kan ha sett ut. Och du låter bara din intuition bestämma vilka bilder du får i huvudet. Så Maria, om du börjar färdas bakåt i tiden och till slut så ser du en silhuett av ett hus. Min första fråga till dig, Maria, är det här ett väldigt stort hus du ser framför dig? Eller är det ett mindre hus? Vad är det första som dyker upp i huvudet på dig? Ett mellanstort hus. Mellanstort hus. Det här behöver vi definiera lite. Betyder det att det är inte riktigt så stort som en jättestor herrgård, men det är större än en stor villa? Eller hur menar du? Fyra våningar högt. Räknar du källaren? Ja. Okej. Kan du, om vi tittar på... Det är jättebra, Maria. Om vi tittar på färgen på det här huset, är det ljust? Eller är det mörkt? Vad ser du framför dig? Första som dök upp. Ljust. Ljust hus. Jag tror att det börjar träda fram nu, Maria, mer och mer. Så du kan beskriva det fritt för oss. Vad ser du mer? Det är ett vitt hus i trä med tinnar och torn. Mycket höga fönster. Det här huset som du, det är helt rätt med dig, du är på helt rätt plats. Fanns det här huset med i bilden du såg? Fanns det med i porträttet som du tittade på? Nej. Nej. Har jag visat dig det här huset eller beskrivit dig det på något sätt? Nej. Nej, vad det vill vara säker på. Jag vill bara vara säker på att vi är vid rätt tidpunkt också. Victoria hade ett husdjur som heter Alice som kommer runt knuten på huset emot dig. Vad är det för djur? En liten katt. Då är vi helt rätt. Fortsätt bara vara där, Maria. Vad jag inte berättade om den här medaljongen, det här halsmycket,
varför man använder det i alla Victoria-seanser är för att bara timmar efter att det fruktansvärda hade skett så tog Victorias mamma sitt halsmycke och i metallen, i boetten på baksidan ristade hon in det som då var dagens datum som hon aldrig skulle glömma bort när hon hade förlorat sin dotter. Och man menar att den sorgen och den vreden som gick i den handlingen för evigt länkade det halsmycket med Victorias ande. Och eftersom vårt medium nu är på plats och till och med är tillsammans med Victorias sällskapsdjur och vi har halsmycket så bör vi kunna kontakta Victoria och då ska vi göra det på det sätt som Victoria är van vid från sin tidsålder, nämligen via bjällran. Så vi, Victoria, om du är här, Victoria, om du är med oss, ring i så fall i bjällran. Victoria, är du här? Maria, ringde du just i klockan du håller? Shh. Ringde du just i klockan du håller? Var det du som gjorde det? Ja, tveklöst. Var det du som ringde klockan? Nej, det var Victoria. Victoria, om det var du och inte Maria, ring i klockan igen. Är det du som ringer i klockan, Maria? Nej. Sitt bara stilla och slappna av. Victoria. Det känns... Du kommer nedtyngd till oss, Victoria. Är det något? En för ja, två för nej, Victoria. Är du rädd idag, Victoria? En för ja, okej. Okay. Då ska vi inte behålla det längre än nödvändigt. Men innan du går, Victoria, ge oss ditt svar. Vad hände den där dagen? Hade du ett epileptiskt anfall? Fanns det verkligen en demon? Eller var det O'Connor som tog livet av dig, Victoria? Tala om för oss en gång för... Ursäkta, tala om för oss en gång för alla på... Victoria, du måste tala... Ge oss ett svar på tavlan nu, Victoria. Innan... Det är väldigt trångt här inne. Victoria, är du ensam med oss här inne? En för ja, två för nej. Två för nej, det är någon annan här. Vi måste avbryta seansen. Victoria, lämna oss. Maria, sitt bara kvar som du gör. Vi ska se om vi ändå har hunnit få någon form av... Vi har fått... Och det var så det brukade se ut. Som ni förstår så betalade man ju mer än väl för den här typen av underhållning. För det var alltid det var. Maria, du har ingen aning om hur fantastiskt medium du var. Men du var ett fantastiskt medium. Ge Maria en enorm applåd. Ta dig lite på nu. Ska följa med här. Och så Maria, ni är ändå... Oj, just det, vi ska ta av den här naturligtvis. Oj, ursäkta. Och ni ändå har dig på se Maria, din födelsedag. Den 17 november. Maria, det kan finnas en anledning till att du hade så stark kontakt med Victoria idag. Björn, kan vi få kamera på det här? Ta en titt på vad Victorias mamma för 150 år sedan ristade in i alls mycket. Du är född den 17 november. Victoria dog... Den 17 november 1856. Tack så jättemycket. Det var fantastiskt. En till applåd för Maria. Tack så väldigt mycket.